Hej Svenner, jag heter Ashla Hibero och jag ska visa er hur har jag gjort min kimono som jag visar här. För att skapa den här kimono använder jag den här bas. Bas här. Plastik. Vaxtyg. Så, vi ska börja. Jag har använt det här som därför det ska bli stor, det ska bli svårt att ni se här. Jag använde en jag tror det är 10 i skala, 10%. Jag vet inte hur mycket finns här i skolan. Det är inte 100%. Så. För att skapa det där. Vi ska göra så här. Från midjemått. Vi ska välja kimonos längd. Jag använder 95 centimeter. Men det finns kvinnor som kan ha 107 centimeter. Men jag är inte så lugnt. Här. Samma sak här på flamstick. 95. Den jag använder här, men det här är en skala mindre. Men det finns massa vi kan ni ska använda här. Jag tror det du kan, jag vet inte om du kan se. Det är lite här. Vi måste använda. Jag tror du kan se det nu. Så jag ska göra så här. Innan jag gör så här. Jag ska minska en eka här. En centimeter. Innan jag gör så här. Därför jag vill inte min kimono blir lite tajt så här. En centimeter här. En centimeter här. Så, den är jag gör så här. Samma sak ska jag göra här. Den. I här gör på samma sätt. Den. Vi ska skapa en rektangel här. I här också. Ja, okej. Hektangliska. Det var så nära varandra här. Här. Ja, jag har två rektangel nu. Så. Från här. Jag ska öka 5 centimeter. 5 centimeter. Den är så här. 5
tänker här. Nu ska jag hitta mitten mellan mittemot och mittemot. Mittemot. Jag hittar mitten här. Här. Mitten ligger här. Jag hittar mitten här också. Från mittemot, hemtemot. Jag hittar mitten också här. Jag har hittat mitten här. Den. Jag gör bara så här. Här, jag använder som guide. Här. Så. Vi ska från här axel. Vi ska den. Här. Här jag använder fyra här. Men här det beror på dig, därför här är den här delen. Jag vet inte vad heter det på svenska. Men jag använder fyra. Du kan välja tre, fem. Det beror på dig. Den jag lägger fyra här. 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 Här, okej, här. Sen jag gör bara så här. Här, man ser. Har samma här. Fyra. Här. Visa er. Backstick. Fyra. Den gör så här. Fyra. Fyra. Centimeter. Den jag jobbar så här. Backstick är lite mer lätt. Här, vi ska välja armslängd. Från här, du kan bestämma att använda 35, 40, 45. Du kan välja den här. Jag valde 35, därför jag vill inte så lång. Den jag gjorde bara så här från axel här. Jag gjorde så här. Den jag valde arms length. Jag använder 35 här i 35. 35 från här. Det här från här. Här. Den lägger på det här sättet. Gör så här. Från. Här. Det är mitten. Distemot och häftemot. Jag hörde mitten här. Mitten ligger här. Från här jag använder åtta. Här.
8 samma här. 8 centimeter från här till här. Från här till här. 8 centimeter. Så, den gör så här. Kan du se här vad ligger? Ja, ligger här. Bistig. Mot ligger här. Armen ligger här. Den här gör här på samma sätt. Här har jag armar. Den markerar här. Därför vi måste veta var ligger armens öppning. Jag tror det här. Vi markerar här. Så kimono är klart nu. Jag har klippat här hela mönster. Jag ska visa dig. Här ligger framstick. Här backstick. Den framsticken klipper 2 gånger. Här jag har klippt 4 gånger. Här 2 gånger här. Här backstick mot viktig kant. Här mot viktig kant också. 2 gånger. I här. En gång. Armar. Vi ska, när vi klippa här. Vi ska få 2 del. Det här 2. Jag ska visa här. 2 del. 2 delar här. Backstick. Framstick. Jag har här. Framstick, backstick. Den jag gjorde så här, som du kan se här. Kropp ihop. Backstick, framstick. Vi ska få det här. Monster. Här. 2 gånger. Vi klipper 2 gånger. Det här armar. Jag ska bara. Armar. Här. Jag hoppas att ni förstår. Tack för att ni tittar på min video. Vi ses snart. Hej då.